Vad ska man säga? Ja, nej, men jag säger att vi kör nu. Ja. Ja, god morgon Conny. God morgon Carl. Vilket strålande humör det är på idag också, är det roligt? Ja, det är jag faktiskt. Jag har läst svensk media. Nu är jag glad. Men det... Jag andas så optimism och sådär. Ja, men eller hur? Det är lite tillförsikt nu skulle jag säga. Ja. Oh, ja. Det är en jävla... Ja, vad ska man säga? Det är kontrakurs på mycket alltså. Det svänger fort i hockey som man får. Fast nu gick det inte så bra i fotbollen, såg jag, 3-0 där mot Österrike. Det var slut, okay, det var slut med det mesta, såg det ut som, jag vet inte. Okej, ja, det har jag missat. Ja. Jag tror på det. Alltså, det går det inte bra för sporten, för hoppas det går bra för annat. Annat, ja, precis alltså. Ja, vi får la se, vi ska beta oss igenom det. Det hann ju bli lite grann alltså. Ja. Man kan säga att inflödet är monumentalt, kan man säga det? Ja, det kan man säga. Jag kommer ihåg vad det stod, var det Svenska Dagbladet eller var det DN i söndags? Frågan är om media har tid med alla nyheter. Jag tycker de är en fin insats. Ja, men jag tycker faktiskt fortfarande, jag tycker också de är hedervärda i det. Ur det perspektivet i alla fall. Det tycker jag. Ja. Det är ett folkbildningsprojekt, vet ni vad alltså. Det är ju det alltså. Det är det i USA också. Det handlar om hjärtstenen eller the keystone då. Den där som håller upp valvet liksom. Hela historien där med den amerikanska befolkningen med sin president som överbefälhavare. Ja, och den amerikanska konstitutionen. De har sin kultur. Ja, de har lite ett annat upp. Lägg, det är en kul tur, en kul tur då nästan. Det kan vara en kul tur det här, ja. Mm, en liten resa helt enkelt. Ja. Ja. Kult till kultur. Ja. Ja, mycket grejer som kom nu alltså. Det får man fan säga alltså. Det är det. Men först kommer onsdagen. Ja, det är piglördag här med fan 16 minuter över 12 när det här har gått igång då. Och numret idag är nummer 13. Lite taroisk nästan, va? Mm. Ja, tydligt i fredag. Ja, precis alltså. Och det är i september och året är 2023. Och då är det så här på piglördagen dags för ett onsdagsmys. Ja. Mm. Det är nästan lite hånskratt, lite monstrigt va? Ja, lite monstrigt i alla fall. Och jag får passa mig så inte folk känner sig hånade idag. Nej, jag såg det. Det är för jävligt alltså. Ja. Och nej, jag får tänka mig. Ja. Men nästa månad blir det ju bättre. Det har jag hört. Ja, för då från den 1 oktober så har polisen rätt att... avlyssna personer utan konkret brottsmisstanke enligt, enligt statsministern. Vad tror du kan ligga bakom den lilla åtgärden? En stingoperation som är ett folkbildningsprojekt. Jag tänker mig riktigt bakom. Det kan vara det. Jag säger inte att det är det, men det kan vara det. Alltså. Jag säger inte heller. Jag utesluter inte det. Alltså. Jag kan tänka mig det. Ja. Jag kan tänka massa saker. Ja. Jag är inte precis så begränsad som jag ser ut att vara. Nej, det där är lite speciellt. Och det här med svenska befolkningen måste nog lära sig en hel del. Och jag slog som en otrevlig tanke i morse. Faktiskt. Mm. Jag har faktiskt inte tänkt på det riktigt ur det perspektivet. Mm. Tänk om det är så att den svenska befolkningen är så jävla egocentrisk och illasinnad så vi inte kan föreställa oss hur illa det är. Alltså, jävla bra föreställningsförmåga på ont och gott, men visst, det... Mm. Mm.
Men jag, på något vis har jag en känsla av att de som så att säga håller i själva dramaturgin på det här folkbildningsprojektet har en uppfattning, ett begrepp om vad som måste till för att skapa den erforderliga förändring som krävs för att, ja, om vi ska kalla det för då, transformera om samhället till någonting mera långsiktigt hållbart för det allmänna. Ja, jag tror de tänker på det. Och vet du vad jag tror mer? Det är just det där att jag tror det är svårt för oss. Vi är trots allt svenskar. Och vi har ju liksom, ja, men om du tittar på dig och mig då. Jag menar, det är ju klart att vi läser ju alltid alla människors beteende först och främst liksom. Och vi läser amerikaners, vi läser engelska, men vi läser alla deras liksom. Sådär. Men det blir ju lite grann bjälken i ögat där för oss själva gentemot svenskar. För vi tror också att, och inte minst jag, tror att folk till exempel förstår mycket mer än vad de ofta förefaller eller visar sig göra. Mm. Och det kanske är så att vi behöver lite, ja, regi då kanske, eller omskrivet i dagliga termer nu, alltså förvaltningsassistans. Internationellt fögderi. Det kan nog vara så utan att liksom vi tänker på att det måste vara så. Ja, visst. Det ska man nog inte liksom glömma. Nej, visst. Och en sak i alla fall som man nog kan ta, alltså det, de flesta människor har nog svårt att föreställa sig hur jävla lågt en del individer kan sjunka. Ja, exakt. Det är lite det jag vill komma till. Och när man kommer lite djupare i de inte allt för trevliga regionerna man liksom får insyn i, då undrar man liksom, kan det verkligen vara så här jävla illa på annat håll? Alltså, och givetvis så säger man ju till sig själv direkt, ja, det måste det ju vara. Vi kan ju inte vara liksom av arterna. Man vill inte vara sämst i klassen. Nej, det är ju det. Men tänk om det sen är det så. Blir, en sak jag gick och grannar på här i år, så eller ett par dagar, så det är ju det här med, om nu hela skiten hålls ihop av hållhakar, kan man säga. Mm. Och de mest effektiva hållhakarna är naturligtvis de skändligaste brott. De lägst stående drifternas exponering. Barnskändare. Mm. Det blir inte mycket lägre än så. Nä. Över tid och ett sånt system, var hamnar dessa människor? Mm. Det här given automation nästan. Ja. Det är liksom den funktionsmässiga definitionen på utvecklingsslutet, eller slutet på utvecklingen. Då har du de som så att säga strävar minst efter en långsiktigt hållbar samhällsutveckling, då har du dem högst upp. Och de som tänker på den omedelbara njutningen, kan man säga. Ja, eller vad man nu fan ska kalla det för. Ja. De uppfattar det som njutning. Det kanske de gör, annars, ja. Ja, det kan vi nog. Ja. Kan vi nog utgå ifrån. Det där är som det är, alltså. Ja. Ja, vi tar det lite... Vilken tokig start det blev. Ja, det blev det. Vi tar så här nu istället. Så här. Men det måste tågstopp, lastbil har vält över spår. En lastbil har vält över tågspår i Kattarp. I närheten av Knohult, tror jag. Gissa bara. Ja, norr om Helsingborg. Olyckan har orsakat tågstopp mellan Malmö och Göteborg, rapporterar P4 Malmöhus. SJ skriver på sin hemsida att tåg inte kommer att kunna stanna i Helsingborg på grund av olyckan. Det finns i nuläget ingen prognos för när trafiken kan rulla igång som vanligt igen. Det här med begränsningarna, alltså, det är ju fantastiskt vad det tycks. Det liksom, det konvergerar också på något vis sådär, va? Att man kan väl säga, de här begränsningarna, alltså de här tågproblemen, kommunikationsproblemen, reseproblemen, de står fan som spur i backen. Ja, men de gör ju det. De gör ju det faktiskt, måste jag säga. Det är helt otroligt faktiskt. Sådär alltså. Och, nej, det händer ingenting. Nej. Det är ju det. Men jag tror vi gör så i alla fall att vi börjar tacka för allt ni gör, alltså. Och det är fantastiskt bra ni gör. Och det ska jag säga så här. Jag ska säga det till
samtliga som delar inlägg på min sida, och ni är ju några stycken alltså. Men jag måste säga att jag är djupt tacksam över att de här översättningarna helt har börjat få en mera svensk anknytning, så kan vi säga också, svensk språklig anknytning. Och att det läggs lite energi på den ända tycker jag är jättetrevligt. Och till och med att ni börjar sätta in egna vinklar och aspekter på vad det här är för någonting. Det uppskattar jag någon helt otroligt. Samma är en liten ingress, så bara en liten mening alltså. Ja, innan resten av textmassan. Jag tycker det är jättetrevligt. Ett jättetrevligt tack alltså. Ja, absolut. Och det är lustigt. Jag noterar också det här om kvällen att den var bättre. Men jag tänkte att det var Åin som hade blivit bättre faktiskt, översättningsprogrammet. Men det kan man väl möjligtvis tänka sig, för när det gäller mailfunktionerna på Windows till exempel, och man kan se att det är helt andra flöden på Facebook. Det kan man också se. Man kan se att Google ger helt andra så att säga, sökvärden på olika ingångsvärden alltså. Jag brukar ta mitt namn och se hur det varierar. Det kan slå liksom, det kan vara helt otroligt konstigt alltså. Ja, det har vi pratat om nu. Ja. Det har du gjort i flera år. Och visst. Det där är... Nej, men jätteroligt. Men som sagt, det största av tack för allt ni gör i det här. Och ett hjärtligt varmt tack för gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det är fantastiskt det här. Och det här är ju lite, brytningstider. Det kommer fram lite mer... Ja, vilka som prioriterar vad och varför och så vidare och så där. Och det hör liksom till nu. Det måste kristalliseras ut av den enkla anledningen att vi har inget val annat än att enas kring någonting. Det här någonting, det måste vara sakfrågor. Det måste till exempel handla om monetärmekanik. Det måste handla om geopolitiska utvecklingsförlopp som har kanske lett oss hit då, till exempel. Och det måste handla om den emotionella självförståelsen, alltså våran egen självrannsakan ur ett kritiskt perspektiv för att kunna utvecklas som individer så att samhället kan utvecklas. Det måste vara så. Det lämnar inte mycket över att säga. Liksom. Det som är mest fundamentalt är just mest fundamentalt. Om du inte har något fundament att stå på, så står du inte så stort i. För där är det så här då, att man kan ta den här monetärmekaniken och sen tycker man massa olika saker. Om det ska vara si eller så, om man ska få ta ränta, om man ska få göra det och det. Men samtidigt är det så här, då får man gå tillbaka, vad vill man då? Vill man ha ett samhälle? Är liksom enskilt kontrollerad räntebelastad skuld det bästa principvärdet på ett allmänt betalningsmedel? Kan det vara så? Eller kan det inte möjligtvis vara så ens? Det är ju liksom sådana här enkla grejer man måste göra klart. Sen kan man tycka vad man vill. Det där är faktiskt omständighet. Ja, det där är en omständighet i så. Ja. Räntebelastade betalningsmedel, det är en omständighet. Då blir det så. Och då kan man ta den här monetärmekaniken och så kan man flytta över det till den här självbetraktelsedelen. Alltså, varför tycker man så då? Varför tycker man så? Vill man vara ensam kvar på jorden med alla jordens tillgångar? Är det slutgiltiga målet? Då kan man väl säga det liksom. Ja, visst fine. Ja. Tycker man det så fine, säg det då. Ja, men då vet man ju det. Men alltså, det där är jättebra att fråga sig. Varför tycker man det man tycker, om det är nu man tycker någonting om? Varför tycker man ju så? Du må plocka man ner de här sakerna hela tiden. Ja, men det finns bara en som kan veta svaret på den här frågan. Det är individen själv. Och när man börjar med detta så kommer man ganska snabbt upptäcka att det mesta man tycker om det man nu tycker någonting om, det tycker man bara för att man aldrig frågar sig sitt eget tyckande. Var det kommer ifrån. Så.
Så är det jag också. Lovar, när man börjar med det så kommer man. Och sen kan man flytta ut det här igen till den geopolitiska delen då. Så kan man se att vad är det för några beteenden som har verkat ledande utifrån vad var det som var en gång och vad var det som sedermera blev och vad ledde det fram till idag? Mm. Ja, och då kan man se vilka typer av målsättningar som måste ha förelegat. Och de i sin tur återspeglas ju i den här självbetraktelsefrågan då. Alltså är det den emotionella självförståelsen och individer som har verkat ledande. Det är ju liksom inte jättesvårt det här va? Och för monetärmekaniken är ju vad den är i det här. Så det är liksom inte... Ja, alltså, monetärmekanik är ju i grund och botten siffror och det är faktiskt erkänt svårt att argumentera mot siffror. Ja, faktiskt. Så har vi börjat lite svenskt, lite själsligt. Och det blir lite stämningssänkande förstås. Men jag tror... Jag gjorde ett inlägg igår eller natt någon gång sedan, en liten färgglädje. Det står individen i mitten och till vänster om individen så står det egoism och till höger om individen står det altruism. Mm. Men väldigt, väldigt enkelt och basalt och fundamentalt så där, så det är de två riktningar man som individ har att röra sig i. Mm. Det är man så. Ja. Och ska man hårdra det ännu mer och titta på sig själv som individ och sådär, så finns det egentligen bara, då finns det inte ens höger och vänster där, som man sa nu, utan då finns det bara in och ut. Du kan blicka in och du kan blicka ut. Mm. Några andra riktningar finns inte. Alla andra riktningar är relativa. Mm. De är också relativt i och för sig, men har du inte en fysisk kropp så är det svårt att blicka både in och ut. Ja, så kan man säga att den här inblicken då, den som ger insynen då. Mm, det kan leda till insikt. Ja, det kan man ju säga då. Det är ju vad man ser sig själv i ett givet ögonblick. Man kan inte se många ögonblick samtidigt, man kan bara se ett åt gången. Och då får man ju ta ett sånt ögonblick och titta på hur mycket egodriven var jag där egentligen? Hur mycket tänkte jag på andra när jag resonerade på det här viset? Hur mycket tänkte jag på främst alla andra eller kanske hur tänkte jag här egentligen? Tänkte jag på andra överhuvudtaget? Ja, men lite så. Och det här är en sån grej som jag, det var det jag tänkte på i morse där, att vi har ju den skillnaden att, fast vi har ju inte lärt oss, vi har ju lärt oss tvärtom alltså. För liksom ja, konung och fosterland och såna här grejer, att vi dör för det, offrar oss och sådana grejer. Mm. Men när handen liksom på hjärtat så lär det inte varit så riktigt. Alltså, det var mycket legoknäckta förr i tiden. Alltså, det var liksom inte bara Svea Livgarde 1709 vid Hålåsin och Posseneck Posse vid Dentura. Det gjorde det som syntes vara omöjligt. Det var inte bara det alltså. Det fanns lite mera tvivelaktiga moraliska bevekelsegrunder för människors beteende. Det är alldeles jävla säkert alltså. Men däremot så kan man säga så här att i andra länder, så i alla fall jag har en känsla av att det är inte riktigt. Det finns både Gud och till och med konstitutionen i USA är människor beredda att slåss till döden för. Jag menar, man kan väl inte i rimlighetens namn säga att man har lust att slåss till döden för det svenska nuvarande statsskicket. Det är ju ett skämt ju. Ja. Om det har lett oss hit så kan det väl inte vara någonting att kriga för. Nej, det kan. Man kan kriga för en möjlig framtid, det kan man absolut göra alltså. Men att säga något så infantilt som att konungen och fäderneslandet liksom. Men det är ju ingen riktig konung, det är en borgarkonung liksom. Inte ens det är rätt. Det är absolut ingenting som är rätt. Allting är baklänges upp och ner. Man får väl tro att kungen är nedstigande led från Gud liksom, och av Guds nåd och allt det här. Men idag så är det ju svårare med den typen av bevekelsegrunder då, alltså, eftersom informationsrörligheten är lite annorlunda. Det kanske gick hem en gång i några läger i alla fall. Det vet ju inte jag. Nej.
Det tror vi nog att det faktiskt gjorde. Ja, men man ska ha klart för sig att det stod mycket vapen bakom också och sköt på dem som var framför och de inte gick framåt. Ja. Det, så har det alltid varit alltså. Mm. Ja, och, men det är klart att de har ju andra varianter i USA. Till exempel en av de varianterna, det är här underlivsporslin alltså. Han verkar inte ha sådär högre moralisk resning i alla fall i alla lägen. I en del lägen, men inte alla. Faktiskt. Inte alla, nej. Vilket givs han har gemensamt med alla människor som inte är fullkomliga. Alltså. Ja, men så. Det är ju som... Ja. Men nu sitter väl han lite i hissen skulle man kunna säga. Kan man nog göra. Faktiskt. Och nu är han ju uppe då ja, lite överallt då. Och till och med den här Jonathan Turley då, en professor, jag tror han är professor. Och han är i alla fall hyfsat rättslärd när det gäller den amerikanska konstitutionen och det amerikanska statsskicket. Och ja, han måste nu svara för alla sina lögner om det här med sin son Hunters icke-inblandning i affärer då, då. Så att rättsprocessen kommer att hjälpa till att få fram sanningen. Sa han häromdagen då, eller det var igår kväll. Och Joe Biden har väl inte farit med fram, eller hållit sig till sanningen i alla lägen i alla fall. Och det var väl inte så kanske att han bara, eller inte diskuterade affärer utan också inte heller deltog i möten. Utan det var nog så att han både diskuterade affärer och deltog i möten alltså. Med Hunter Bidens medarbetare. Och dessutom så grundade familjen Bidens olika skalbolag då. Samtidigt som han innehade ämbetet som vicepresident då. Och utländska medborgare skickade pengar till medlemmar av Biden-familjen. Enligt Turley då. Och Turley vet nog ungefär vad han pratar om i det här. Och enligt honom tror amerikanerna också att presidenten var inblandad i de här transaktionerna. Därför tror allmänheten nu inte på Biden-administrationens motiveringar som de bedömer vara icke med sanningen i överensstämmande. Mm. Inte som svensk media då. Nej, lite grann så va. Men det har ju blivit en liten svängning, en liten förskjutning där också. Ja. Idag. Ja. Och stora brittiska fackföreningar vägrar skriva under ett uttalande som fördömer den särskilda militära operationen som Ryssland har håller på att genomföra i Ukraina. Och, det är inte bara svensk media som... Det är engelska med Telegraph här alltså. Och där fanns det ju en, så nu kommer jag inte ihåg vad han heter, som jag retade mig på, ja, inte vet jag, men över 10 år i alla fall. Alla gånger. Ja, det ser att det var från 2015 alltså. Och sen kom du över det här. Ja, jag gjorde det. Det var ingen idé liksom. Sådär alltså. Nej, det är ju dit man kom ja. Ja. Man stöder alltså inte den här speciella operationen, men man anser att leveransen av brittiska vapen till Kiev är oacceptabelt, citerar Daily Telegraph en Jamie Newell, en representant från brandkårsfacket. Och det europeiska samhället går alltså att snabbare bort från retoriken om att stödja Ukraina som hänger runt halsen som en död vikt, alltså fortsätter att begära mer och mer pengar. Och det har ju gått så långt så amerikanska befolkningen blir påtagligt irriterad här. Och då i det läget då kommer Zelensky på stjärnidén liksom att han börjar utpressa Europa. Ja. Han säger till och med att får han som han vill kan det hända att de släpper på lite grann. Vilken jävla stil va? Ja men eller hur, inte det konstigt? Använda migrationsrörelsen som ett vapen nästan. Fy, ja fan alltså, och vet vad jag inte fattar? Varför reser sig inte Sverigedemokraterna mangrant upp och säger bara, nej med den typen av hotelser, ja, då blir det inte mer pengar från oss. Det gjorde de inte, nej, vad konstigt. Nej, inte än, de har inte gjort det än. Ja. Nej men man fixar nog biffen ska du se. Ja, hela japanska ministerkabinettet avgick. Den nya regeringen kommer att tillkännages inom de närmsta timmarna. Ja.
Jag tror det där är att vi kommer få se lite mer av runt om här i världen. Att ja. Regeringar och företagsledare, etablissemang. Ja. Men att det här kommer just nu, tror du det är någonting som är koordinerat sedan länge tillbaka? Nej, nej, det är ren slump att det kommer just nu. Och ingenting med någonting annat. Ja, men så tror jag också faktiskt. Så det är inte mycket mer att säga då. Det är det slump man säger. Det är vad man vill säga då. 11 av 90 de kabinettsmedlemmar kommer att bytas ut. Ja, det är ju rätt många det. Det är en majoritet skulle man kunna säga. Det kan vara en bit av det. Det är ju lite speciellt. Och sen kunde jag inte låta bli att lägga upp den här bilden med George Bush och Bandar bin Sultan. Och för de som inte känner till den här Bandar bin Sultan är alltså mannen bakom det här Oil for Arms deal då som ingicks med Saudiarabien eller med förlåt England och Margaret Thatcher. Man skulle kunna säga att det hade lite med terroristfinansiering faktiskt att göra. Något lite grann kan. Något lite grann. Ja. Oil så. For Arms eller Al-Yamamah-fonden heter den. Ja. Och nu visar det sig så här att med nya handlingar, och det här är inga nya handlingar för det här har varit öppna handlingar tidigare och ordentligt innan jag skrek om det här då, så, och nu har de tagit bort en del av de här. Det finns från 15 men sen är det världen, eller från 10 finns det och sen är det ett hopp fram till 15 och de där emellan är borta från bloggen. Nu pratar om din blogg nu. Ja, de har de plockat bort alltså. Och det finns alltså dokumentation. Och jag har faktiskt den här dokumentationen i papper. Men den pappershögen är påtagligt stor. Så vi låter det ta den väg det ändå måste ta. Liksom. Det kanske plockades bort av en anledning av att jag... Ja. Nu visar det sig då i alla fall att man kan slå då Bandar bin Sultan på bloggen och då får man upp ungefär 6 sidor med artiklar. Och så det här har förekommit lite grann. Och nu visar det sig då, som inte alls visar sig utan har visat sig för länge sedan då, att 2 saudier som var deltagare i det här 9/11-projektet och var på ombord på ett plan då. De var CIA-tillgångar rekryterade eller i alla fall finansierade av Bandar bin Sultan. De här grejerna finns dokumenterade alltså. Så det är liksom inte så mycket att diskutera om kopplingen. Men det här det är faktiskt en omständighet i så och en sån. Visst, alltså, det är kontoöverföringar och såna grejer alltså. Och det här är ju naturligtvis lite förklenande, men då undrar kanske vän av ordning, varför har man inte sagt någonting tidigare? Man kan säga så här, det var liksom inte läge. Det var liksom inte läge. Man förstod att det här ingick i en längre planering. Man förstod att det var en massa saker. Men varför sopar man inte bara rent allting? Nej, därför man visste inte omfattningen och vidden. Och förklarliga skäl. För djupa staten har aldrig varit lagd åt det hållet att de berättar allt öppet. Innan. Och ska man bekämpa den där hydran, då vill det nog till att man ägnar sig lite åt det beteendemönstret själv alltså. Annars kommer man nog inte åt att man alltid talar, om man talar om alltid vad som ska ske och varför. Nej, det lär inte komma så jävla långt på faktiskt. Nej. Men ibland måste man bli det man inte är för att kunna visa vad man är. Ja. Så är det. Och det där är uppe nu alltså. Ja, och ingen har väl missat en evighet i vissa sammanhang om barntid i andra. Och det var väl lite militärt skämtsamt kanske sådär. Och Nordkoreas diktator Kim Jong-un välkomnar oss sin ryska kollega Vladimir Putin vid invigning av monteringsbyggnaden för bärraketer. De två ledarna skakar hand länge i 40 sekunder va? Var inte? Ja, du vet han det. Ja, 40 sekunder. Ja, just det. The Guardian hade räknat. Var det bara 29 sekunder? Ja, just det, precis. Ja, här har vi nivån på västerländsk media och deras rapportering om
geopolitiska händelser. Mm. De räknar hur långa handslag, hur många sekunder de håller varandra i händerna. Ja. Visst, det kan man göra. Ja. Alltså, det är inte helt fel, det är inte bara så här så. Det skickar signaler, det är ingen snack om saker. Vi kommer alla ihåg Biden och hans fistbump med MBS nere i Saudiarabien. Ja. Men ändå liksom. Va? Ja, jag tror det har något med tiderna att göra. Jag tror de vill säga något med de där tiderna alltså. Så kan det ju definitivt också. Det är lite som Erdogans dödande terrorister. Exakt alltså. Du kanske ska berätta det som folk hänger inte med på det annars. Ja, nu kommer jag inte ihåg siffror. Men alltså, det här är dödat 1538. Och 1538. Ja. Och det var ju samma år som... Han höll ju på sådär en bra stund alltså. Det var bara att sätta in siffrorna liksom. Och slå på ett sådär året då. Så såg man vad som hände. Googla året. Sådär, så det var ju liksom... Mm. Ja, det här tror jag mer har med bantider att göra med avseende på att det har med slutet på artikeln att göra, tror jag. Mm. Faktiskt. Och Vladimir Putin lär då ha sagt när de träffades att Ryssland kan vara behjälpligt när Nordkorea vill bygga satelliter dessutom. Och det var därför man möttes här. Nordkoreas ledare visar stort intresse för raketteknik. De försöker utveckla sitt rymdprogram, säger Putin i ryska nyhetsbyråer. Ja, bärare är ju bärare, de kan ju bära allt möjligt. De skulle diskutera alla frågor under mötet enligt den ryska presidenten. Vi ska diskutera alla frågor utan att skynda oss. Vi har tid, säger Putin. Ja, det var länge okänt att de två ledarna planerat att mötas. Men på onsdagen vajade den nordkoreanska flaggan på rymdbasen Vostochny. Och besöket inleddes med en visning på rymdbasen efter vilket samtalet inleddes enligt ryska statliga nyhetsbyråer. I förhandsspekulationerna hade båda ledarna väntat diskutera möjligheter för Nordkorea att förse Ryssland med mer vapen för att använda i kriget mot Ukraina, befarar experter och försvarskällor i väst. Jag tror, är det verkligen riktigt sant i det att de har sån brist på ammunition? Det är ju inte lätt att veta. Nej, inte om man ska svenska medier, då är det ju så alltså. Men jag blir tveksam nu alltså. Bara timmar före handslaget med Putin hade Nordkorea genomfört en robottest genom A4 ballistiska robotar, två stycken mot japanska havet. Japanska sjön heter det kanske då, enligt Sydkoreas militär. Kim Jong-un klev på sitt bepansrade tåg och lämnade Pyongyang i söndags enligt den statliga nyhetsbyrån KCNA. På tåget satt också militärtoppar, regeringsföreträdare och tjänstemän inom vapenproduktion och rymdteknik. I den ryska delegationen deltar bland annat den ryska försvarsministern Sergej Shoigu, som är så illa ansedd i väst. Eller illa omskriven i väst, kan man ska säga. Men han var ju väldigt, för han satte mycket dumt folk mycket ägg i samma korg, tror jag. Eller också är det en markering på något vis. Ungefär som att skicka Joe Biden till Alaska. Inbilla er ingenting, liksom. Nej. Det kallar man lugnt så här, va? Det här är ett folkbildningsprojekt och det tar den tid det tar. För att Putin har gått om tid. Ja. Och du ska vara i Alaska och göra bort dig. Jag är inte bara det, du ska dessutom lämna utrymme för din vicepresident att göra bort dig. Nej, men han är president, det är han som bestämmer. Ja, så måste det ju vara då, om det inte finns någon planering. Då är ju han president. Jo, visst. Eller är det bara lite planering kanske? Man gjorde ingen helt omfattande planering på det här globala problemet, utan man planerade lite så där bara. Lite här, lite där och chansar på resten. Och sen fick det gå som det kunde emellan. Ja. Liksom. Både en bön halvvägs. Så... Man kan ju vara så. Ja. Och speciellt när allihopa så här man nedkom. Ja, men det är inte en del av dem ute på Darknet. Ja.
som en separat. Mm. Men nu tar vi lite humor istället. Nu tar vi kungen. Okay. Ja. Och det är alldeles uppenbart att kungen, han säger så här, klimatet är en ödesfråga. Ja, och det är uppenbart alltså. Den blåsningen kommer inte att förlåtas lättvindigt, så är det ju alltså. Och att dra det ända bak till Svante Arrhenius och ända fram till Greta. Ja, då är det väl klart liksom att det blir inte så jävla lätt för omvärlden att förlåta det där. Hur mycket lidande har det skapat under hur lång tid? Vem ska bära hundhuvud för allt det här skiten? Ja, tyvärr vet vi ju var huvudet kommer att landa i det här. Ja. Al Gore fick ju trots allt Nobelpriset. Det fick han och redde dusör och isbjörnarna i går och isen med. Mm. Ja. Sveriges kung, hans majonnäs, honungen, Karl den 16 augusti talar i riksdagen bland annat om att klimatet är en ödesfråga för Sverige och världen under riksmötets öppnande. Ja, vad ska man säga? Det kan man ju säga. Ja, men det kan man ju säga att det är. Det är när det här avslöjas och det kommer fram vilka som har ställt till vad och så vidare. Johan Rockström är världsledande. Ja, visst. Ja, han har en intressant framtid att se fram emot. Ja. Och jag menar, kungafamiljens miljö- och klimatengagemang är inte helt okänt för den breda allmänheten. Nej, men det finns ju några stycken som har tecknat in sig ganska hårt. Vad blir det kvar om man säger så här, att man bara leker med tanken, för det kan inte hända i verkligheten. Där, men att det blir som i Sovjet, menar jag. Att en dag så är man professor i planekonomi på Moskvas universitet. Mm. Nästa dag finns det ingen planekonomi att vara professor i. Då är man inte det längre heller alltså. Nej. Mm. Hur blir det där med alla de som har vikt sin tillvaro i de här sammanhangen? Blir de någonting? Är det liksom tillfälligt? Det kan ju bara de veta, så man får ju fråga dem, men man kan ju föreställa sig att det blir lite, vad ska jag säga. Ja, jag är ganska övertygad om att de kommer inte betraktas som tillförlitlighetens främsta apostlar, det tror jag inte. Nej, men så. Man måste nog säga så här, de får vara en exponent för svensk lynnesart och så att säga, ja, omdömeslösheten helt enkelt. Ja. Mm. Ja, de borde väl haft bäst insikt ändå. Kan man tycka, definitivt. Mm. Va? Mm. Men vad fan, det är inte lätt heller att få insikter när ens försörjning hänger på att man inte får dem. Nej, det sägs ju så i alla fall. Ja, men det tyder ju också på vad man är för slags karaktär. Mm. Det verkar som franska soldater har startat att börja packa ihop pick och pack i Kualam i Niger. Mm. Mm. Och det är klart, får de ingen mat och vatten och elektricitet och sånt där, så vad fan ska de göra? Stanna och svälta? Dö för kung och fosterland? Eller? Ja. Ja, inte de har kung längre. Men... Ja. I fosterland har de, men det är inte i Niger. Nej. Nej. Och sen hem igen då, Christer Gardell, han tycker att han är inte släkt med Jonas Gardell, så vitt jag känner till i alla fall, men i alla fall, det är inte så fan på nu, ska jag säga. Ja. Så mycket som Christer Gardell har hamnat i tidningen på senare tid, känns som han också härstammande från Upplands Väsby nästan. Ja. Riksbanken agerar emellertid galet, tycker Gardell då. Och jag vet inte, vad ska man säga? Hur menar Gardell egentligen att det är galet? Och hon, Annika Profit där, de går till ny attack då på Riksbankens hårdföra penningpolitik alltså. Ja. Den här Riksbanken, någon som har den här styrräntan som bara heter styrräntan. Ja, inte styr någonting alls alltså. Nej, och den heter bara styrräntan nu. Förr hette det reporäntan. Nu heter det bara styrräntan. Ja. Den styr ingenting. Det är ju konstigt. Alltså. Krasst går kritiken ut på att Riksbanken kör över makthavarna i sitt race med åtstramningar. Jaha. Jag trodde det var så att det inte fanns någon mekanisk koppling mellan bankernas långivning. Och, det är vad Mervyn King säger. Så.
Ja, jag vet inte. Det säger ju Åsa-Nisse också till och med. Så det, jag vet inte. Det kan inte vara så att centralbanken för en politik som regeringen rättar sig efter, då undrar Annika Winst. Nej, men det kan vara så att bankerna kör en penningpolitik som resten av befolkningen måste rätta sig efter. Mm, det tycker hon är en bra grej kanske. Men jag vet vad jag tror, Conny? Jag tror att du tror vi har en valutaregim. Ja, det tror jag definitivt att vi har. Men jag tror så här att, så att säga, den pedagogiska tågordningen är det här. Det är mycket lättare att först börja skylla på centralbanken som sådan, för den har ingen funktion. Ja, alltså. Och sen när man ska reformera det här, ja, då gör man en centralbank värd namnet. Alltså vi skapar våra egna, vårt eget, befolkningen, samhället, skapar sitt eget betalningsmedel. Och bankernas roll i det här att sitta och handla med pengar, ja, som någon form av allokeringsexpert. Och det är inte så att den här allokeringen främst går ut på att de ska tjäna pengar själva. Nej, aldrig liksom. Nej, det är ren altruism i sin absolut form. Exakt alltså. Ja, vid sidan av Riksbankens räntehöjningar i försöken att tygla inflationen som allt fler experter hävdar har toppat och är på väg tillbaka för egen maskin, hukar såväl företag som hushåll under det hårda räntetrycket. Ja, man kan ju säga så här, den ackumulerade räntekostnaden krymper inte i vart fall eftersom det finns ett tillväxtkrav inbyggt i det valutafinansiella systemet genom sättet. Det går ju det där igen med siffror och argumentera mot dem. Ja, men Gardell, han säger helt galet, vi är inne i en tydlig avmattning och det är viktigt att vi får fart på Sverige, säger Gardell till DI. Men kära, inte Jonas men Christer, ja, det här med det är en inbromsning, han säger väl det exakt va? Det är avmattning, säger en avmattning. Men det här menar kanske realekonomin, det där den stagnerar på något vis, den avmattas, minskar. Men beror inte det på att det rinner ur likviditet ur den där? Ja. På grund av den ackumulerade räntekostnaden. Och så rinner de in i den finansiella delen av ekonomin och skapar finansiell tillgångsprisinflation. Men när inte trovärdigheten i säkerheterna räcker till, ja, då är det som det är. Eller då betalningsförmågan i realekonomin eller förmågan att likviditetsförsörja räntekostnaderna, då sitter vi lite där vi sitter på något vis alltså. Och dessutom börjar de nu såga på den gren de sitter på, inte det konstigt beteende. Jag tycker de borde kunna förstå det. Ja, men det är ju inte så. Man måste göra mycket annat att välja på. Det är ju så. Det är. Ja, men Gardell då, han påstår, eller anser då tydligen att han sågar Riksbankens gren istället då. Ja, och tycker att det här är inget bra agerande i det trånga ekonomiska läget för landet som helhet alltså. Ja, jag vet inte, det är ju jättekonstigt. Vad ska man säga, skådespelare som agerar med gentemot andra skådespelare. Och Gardells råd är faktiskt helt dramatiskt smart alltså. Han tycker att man ska avstå från att höja räntan mer i år, men prognoserna pekar på att det kan bli ytterligare 2 räntehöjningar från Riksbanken. Och det kan föra med sig att ekonomin bromsar in kraftigt, varnar Gardell. Tror du det kan vara så att det är så att faktiskt människor måste uppleva den här sparken på penningpungen ordentligt? Det dög inte med 17 spänn diesel. Nej, det duger inte med 26 heller. Ja. Ja, det gör ju inte det. Nej, men det är nej. Ja. Alltså, jag bara konstaterar fakta. Det är en omständighet i såg vi kan hitta. Det räcker inte med 26. Och Winst, hon säger till Svantesson då, som är så finansminister där, ta tillbaka makten över penningpolitik. Hur exakt gör man det? Då frågar jag. Hur går det till liksom rent praktiskt? Ja.
Men man kan väl säga, alltså, förstår de här personerna som figurerar i den här artikeln inte monetärmekaniken bättre än vad man kan misstänka? Vad de, vad de ger sken för av i alla fall. Ja, jo, ja men då det är det jävla illa bara. Det jo, men det måste de ju göra. Ja, det måste de. Det tycker man. Och då... Ja, gör de inte det, alltså, i de fall de inte gör det och vilka konsekvenser det för med sig implicit alltså, då kan vi säga så här, då finns det inget kvar att prata om ens alltså. Nej. Då är det bara handling som gäller alltså. Ja. Ja. Men de hamnar ju i samma sits som politiker, så antingen förstår de inte och då är de inte direkt lämpliga för de positioner de har. Eller förstår så är det ju. Och säger ingenting och då är de inte mer lämpliga. Det är, fan, det är... Vinst ifrågasätter starkt en makt som Sveriges centralbank tillskansat sig och som regeringen nu anpassat sig efter, anser hon. Och vi undrar ju då naturligtvis exakt vilka förändringar är det som har vidtagits som har gjort att Riksbanken har fått mer makt. Och jag ska lägga in en grej i det här som har fallit i glömska hos nästan allihopa. Alltså även i den här tittarskaran så är det så här. Det fanns någonting som heter kapitalstrukturreform. Och som BIS införde. Men det var nog ingenting som drabbade Riksbanken egentligen. Eller inte alls kan man säga så här. Då kan man säga så här. Det var när banken fick bättre rätt till alla tillgångar i banken. Alltså all inlåning och allting alltså. Hej då de här bankgarantier och garantier. Ja, det här. Alltså alla insättningar. Banken måste ha bättre rätt till alla tillgångar. Och varför är det så då? Jo, det är därför de här depositionerna, skuldsedlarna, om man ska säga. Mm, det var ju det som är känt som bail-in. Nej, inte så kanske, men när banken då, det är de som har skapat pengarna och bokfört den här skuldhandlingen som en monetär inlåning. Och eftersom de har det skuldebrevet så har de naturligtvis bättre rätt till det uteliggande beloppet, ungefär som om man lånar på huset. Ja, men de har ju skuldebrevet. Ja. Och det är precis som att man ger bort sitt pantbrev på huset till banken och så får man de pengarna som lån. Det är ju så, det här är ju bara precis samma sak alltså. Mm. Ja. Men att man inte hade gjort så tidigare, därför att det blir ganska uppenbart vad det här är för någonting då. Fler började förstå att det här är ju helt åt helvete alltså. Och det här är viktigt att minnas nu. Det är riktigt viktigt att minnas nu alltså. För det här kommer det bli väsen om alltså. Ja, men vi har ju en artikel här också. Vi kommer dit sen om taxeringsvärdena som ökar. Ja, Sverige har enligt DI haft lägre BNP-tillväxt per capita än EU-snittet i flera år. Och nu blir det ännu värre alltså. Ja, på jumboplats i EU-tabellen. Ja, det är ju inget vidare alltså. Och nej, alltså jag står väl kvar vid min förutsägelse att här, det kommer bli fattigt här. Det kommer gå mycket fortare och folk kommer tycka om. Jag misstänker. Det är det här med penningpungsbank. Man kan säga så här, det är de stora bankernas ledningar som bestämmer allting. Och så spelar då centralbanken någon form av kuliss i det här då. Och noga räknat är det bara en bank som bestämmer alltihopa faktiskt. Lisa i grund och botten. Ja. Och vi kommer bank rule them all. Så är det. Varför åtalades aldrig Clinton för det här fantastiska serverinnehavet och det här parallella systemet alltså följdes på detta är en fråga som har aktualiserats under gårdagsdygnet alltså. Och jag och Conny följde med ett rätt så intensivt intresse de här förhören som var i samband med Benghazi-gate och de här servrarna och hölls av till exempel då Jason Chaffetz och Trey Gowdy. Och vi tyckte det där var liksom, det var nästan det, liksom det dittills roligaste på internet. Alltså det var väl liksom skojigt alltså. Ja, det måste ut annat. Ja, oh, what difference does it make och allt det där. Men sen var det så konstigt liksom sådär. Sen blev det liksom ingenting. Nej. Och det är bara
rann ut, ja, men i sanden. Hon fick stå där med byxorna neddragna och det blev inget. Ja. Men, ja, det var ju konstigt alltså. Verkligen märkligt alltså. Jag var länge på det förut. Jag hade något tid. Det var lite tidigt då med, men det skulle förberedas. Och det skulle... Sen jag såg det var... Men det var om man hade åtalat Clinton så hade ju Biden åkt åt helvete. Ja. Och då hade Biden inte kunnat vara underlivsporslinet. Ja. Och då hade Obama åkt rakt av liksom. Mm. För de var ju med på samma. Det var ju där han hette Renegade också bland annat. Och de hade massor med identiteter. De har massa olika kommunikationer. Och... Men bara en telekominfrastruktur. Ja, precis alltså. Det ska man inte glömma. En tanke som slog mig här, ja, du frågar ju här varför åtalsålder. Det är en här som, här har du en lista då på 71 stycken Clinton-associerade som dog då. Ja. Och jag tänkte, inte det där ett jävla bra sätt och få undan folk på i ett vittnesskyddsprogram? Jo, men så kan det vara. Nej, men absolut alltså. Men absolut. Det slog mig liksom. Ja. Fan, så, det är ju perfekt. Så att, och han blir självmord. Jo, men då måste jag ha lärt sig något av det här med Magnitsky liksom. Man kan tycka man det. Kan ju tycka det liksom. Man kan tycka att han borde ha lärt sig något av Kennedy också. Ja, när Putin mördar kronvittnet liksom. Ja. Och hela befolkningen bara, det gjorde han. Ja, liksom. Men Putin är inte små. Nej, det är han inte. Verkligen inte alltså. Det kan man tydligt se här nu alltså. Ja. Det är riktigt trevligt att se alltså. Ja. Det blir rörigt framöver. Ja. 1985. De var snabba inne här någon. Urban Andersson var rappa puckar inne och drog upp det här med Aljamamafonden, hittade han på bloggen alltså. 85 grundades Aljamamafonden av dåvarande brittiska premiärminister Margaret Thatcher och den saudiska prinsen Bandar bin Sultan. Olja mot vapenfonden Aljamama heter den alltså. Som efter narkotikabanken HSBC blev hackad visade sig finansiera terrorism i Mellanöstern och då inte minst att prins Sultan betalt flygutbildningarna via denna till de utpekade terroristerna i 9/11 2001 alltså. Den främste bidragsgivaren till denna fond visade sig sedermera vara BAE, Europas största koncern inom vapenindustrin. Undrar om det går under, sorterar under finansiering av terrorism. Ja, det kanske gör det va. Samma koncern där Wallenbergs Investor är en av storägarna. Så samma BAE där bland annat svenska försvarsmaterielföretaget Hägglunds ingår. Samma Hägglunds som Stefan Löfven var fackpamp i. Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt allting det här. Udda. Ja, det verkar kunna sitta ihop helt enkelt. Ja, 85 förresten, det var då Xivexarna kom i Kina också. Jag tror inte det sitter ihop alltså. Så. Nej. Taxeringsvärdena på småhus, Conny, du var ju inne på det. Ökar med 31% alltså. Ja. Ja, men det blir ju kul. Ja, det blir skit speciellt när de skriver om sina lån och grejer. Ja. Jag menar att det blir inte roligt för många, men jag kan inte göra annat än att bara garva. Ja. Det blir så jävla sinnessjukt. Ja. Något så helt jävla. Det som är mest sinnessjukt är att det är faktiskt inte så jävla svårt ens att göra någonting åt det här. Nej. Om tillräckligt många förstår montermekanik så går det snabbt. Då går det ganska snabbt, ja. Ja. Och därför måste man vid det här läget måste man nog börja förstå det här att vad djupa staten pysslar med och varför de gör precis som de krafter som motverkar den djupa staten säger åt dem att göra. Det finns ingenting kvar alltså. Så inte möjligtvis alltså. Nej. Och man har nu placerat ut Joe Biden, det vet alla nu och förstår. Och som sagt, nu fick han åka till Alaska på 9/11 och det är sådär va.
Det, och det blev inte bättre av att Kamala Harris stod i New York och kacklade. Vad sa hon då egentligen? Ja, hon kacklade nog med som hon bara kan, vet du. Ah, jag förstod. Ah, ah. Rudy Giuliani var alltså så irriterad, så han gick därifrån. Oh. Sen är det där spel naturligtvis. Men ändå. Ja, det här verkar inte så roligt i alla fall för de här träskmänniskorna som Clinton och Obama sår och så Sokomi och Brennan och Klapper och, ja, och Rothschilds och ja. Ja, Rothschilds vet jag inte om de är med där, men skitsamma i alla fall. De här som folk uppfattar som top notch eller top of the line kanske vi ska säga. Ja. Och ja. Det är galjonsfigurer nästan. Nu blir det tråkigt. Och en sak som slog mig också, det är ju det här med de här deklarationerna. Och vad det egentligen för med sig som alltså presidentsfall då. Men inte för Donald Trump, för då innebar det ju ingenting. Mm. Men vad innebär det för senat och kongress? Vad innebär det för Dianne Feinstein? Vad innebär det för Nancy Pelosi? För dem innebär det katastrof och innebär det för resten av världen. Men om det där då, så att säga, president, det har ju varit en stund nu. Alltså det har ju varit några månader i alla fall de har fått begära in dem där. Mm. Mm. Tror du de kanske redan har gjort det då? Eller kanske rent av hade de från början, men i alla fall för synskull då? Ja. Nu har det i alla fall gått så lång tid att de med straight ansikte kan lägga fram det och säga att åh vad vi... men så alltså. Ja. Vad händer då till exempel om de redan har börjat med utredningar och har framkommit att Paul Pelosi har gjort jättemycket insideraffärer? Då kan det ju gå fort. Helt plötsligt. Då kan det gå jävligt fort helt plötsligt. Ja visst alltså. Och vet du vad? Man kan säga att isen är nyspolad. Vet du vad som är så konstigt? Att Matt Gaetz, han har mer eller mindre tvingade fram den här riksrättsprocessen. Jag såg det, han stod på. Vet inte Matt Gaetz att han är en resident? Gör nog faktiskt Gaetz. Han gör nog det, ja. Kanske, nu säger jag inte att det är så, men det slog mig helt plötsligt den här gamla idén om talmansrollen där. Mm. Ja visst. Den är ju fortfarande... Den gäller ju liksom fortfarande. Aktiv eller levande, ja den gäller fortfarande, så kan man visst. Ja. Och då flaggar man så fan för familjen Obamas sexualitet. Som man rimligtvis måste anse har en rätt så begränsad geopolitisk signifikans. Ja, faktiskt. Mm. Och en annan sak man måste rimligtvis inse nu är att varför i hela friden skulle den djupa staten ställa till med ett sånt spektakel som Obama? Varför har liksom ett buvar och ge de falska barn och spela upp hela den här skiten? Vad tänkte de? Vad skulle de få ut av det? Vad skulle det bli för bra med det? Ja. Vad tanken? Är inte det liksom bara en risk? En exponering? Ja. Utan att ha då all information som den djupa staten har. Så ska, jag tycker det ser jättedumt ut att göra så om man inte behöver någon. De här är okänd anledning. Ja, men anledning. Lite så va? Alltså det måste ha gått att rigga en annan sex som inte var lika full med skit i alla fall. Som inte var lika sprängfylld verkar det nästan. Ja, inget. Ja men det hade så svårt skulle kunna vara att fixa en straight gubbe och en straight kärring med egna barn. Och... Eller ja. Fixa. Ja, det där är. Ja. Har du? Jävla knepig taktik måste jag säga. Ja. Med tanke på strategin de har haft. Ja. Och nu är det ju liksom fonder och skalbolag och institutioner och så vidare. Nu kommer allmänheten kunna se det här. Hur många individer döljer sina mutinkomster från att inte bara beskattas utan det är olagliga pengar rakt av då. Penningtvätt och mutor och så vidare.
Mm. Tänk om Kamala också var en sån då. Då blir ju tolvmannen whips. Ja, men ja, visst. För det var väl så här, om jag inte minns fel också, den här Mark Levin. Mm. Han drog ju en lans för det här expulsionsbegreppet. Mm. Mm. Och det höll han ju på med i nästan 2 veckor. Mm. Och sen bara dog det. Men han kan ju lite om konstitutionen och såna här grejer. Vad jag har förstått så är han ju ganska hemma på det här, ja. Ja. Han lever väl på vad jag har förstått. Ja, men så, ja, men så kan man ju säga. Ja, men med det sagt så vi ska inte glömma att Sovjetunionen fanns det planek och... Ja, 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 visst. Men jag vet inte, jag tror inte Mark Levin. Nej, han verkar inte vara typen liksom. Nej, faktiskt. Nej. Och att myndigheterna skulle göra någonting åt det här, nej, det går ju inte. De var redan i säcken. De är en del av det. Ja. De var ju en del av det här. Och om man tittar på det på så vis, så tänker man tanken då att den första centralbanken har kommit därifrån då. Så ja. Undrar hur det är här. Är det här man ska skicka sina överklaganden till Molom kanske, jag vet inte. Ja, det finns ju folk som har det pratat till det. Ja. Mm. Det är ju lite speciellt kanske. Det är hyfsat. Och det är inte utan att man får intrycket av att Donald Trump faktiskt vill att hela världen ska se och höra talas om det här med Barack Obama och allt det här som herr underlivsporslin har tagit sig för. Det verkar liksom ändå vara ett globalt folkbildningsprojekt. För nu visar det sig också att Vladimir Putin uttalar sig om det här. Och han säger att det här är rätt bra alltså. Ja, och det tror fan det. Och han säger att det är bra, för det visar liksom att amerikanska systemet, eller till och med det västerländska systemet, är totalt genomruttet. Mm. Och det är ganska de borde använder. De borde ha den goda smaken att, så att säga, hålla näbben stängd istället. Mm. Istället, ja, för att belysa sin bottenlösa omoral. Mm. Faktiskt. Ja. Men ja, det är som det är. Hyckleriet slår nya nivåer, rekordnivåer i västvärlden. Ja. Och som sagt... det måste till den här hjärtstenen alltså. Där måste befolkningen förstå för att det här ska gå att genomföra. Vi kommer inte kunna genomföra någonting utan att en tillräcklig andel av befolkningen begriper tillräckligt mycket. Det är ju det enda stoppet vi har mot att det här återuppstår liksom. Jag brukar ju säga att en demokrati bygger på en upplyst och medveten befolkning. Jag skulle nog faktiskt vilja säga så att säga. Ett hållbart samhälle bygger på en upplyst och medveten befolkning. Ja, exakt alltså. Utan en upplyst och medveten befolkning så har vi inget hållbart samhälle. Och har vi inget hållbart samhälle, då lever vi i samhällen som bryter samman. Ja. Och det är inga roliga samhällen att leva i. Då staten eller samhället då befolkningen bakom sig, ja, då är man ute på nattgammal is alltså. Mm. Som är ett sluttande plan dessutom. Det är som det är. Mm. Ja, och jag vet inte egentligen alltså den djupa staten och om den existerar eller inte. Jag tycker det är helt otroligt konstigt att att det ens behöver vara en diskussion. Ja, hur i helvete går det till liksom? Jättekonstigt alltså. Mm. Ja. Och man kunde alltså inte åtala Hillary Clinton, för då hade man inte kommit hit där vi är idag. Man måste ner på djupet. Det gick liksom inte att ha hela FBI och delar av CIA eller vice versa eller så. Det går liksom inte. Det var alldeles för mycket korruption. Måste ner till roten och grunden då. Ja. Så är det alltså. Så djupt det bara går. Och när det gäller McCarthys, den här riksrättsprocessen, så kommer ju den aldrig ändå gå igenom senaten. Det vet ju han också. Och vi har ju sagt det förut också. Att det,
Om han nu inte är president så går det ju inte heller. Det är liksom dubbla fel där alltså. Ja. Världen i tennis. Ja, faktiskt. Oh, nej, det är så nytt. Ja. Och det visar... Men alltså, vi kan kallt räkna med att det kommer ju valsa runt nu i pressen för att dölja mycket annat. Ja. Och ja, för att skapa opinionen. Och den här fantastiska bankhegemonin med HSBC och JP Morgan Chase och Goldman Sachs och så vidare. Och ja, fantastiskt alltså. Det visar sig alltså nu att JP Morgan är fortsatt aktuell i sammanhangen med Epstein alltså. Och man har tydligen ägnat sig åt människotrafficking i stor skala. Mm. Mm. Miljarder dollar sådär liksom. Ja, det kommer mer då. Ja. Ja. Och som sagt, Zelensky tycker att ukrainska flyktingar är någonting som kommer att attackera Europa om inte flödet av pengar och militär utrustning fortsätter att sändas till Ukraina. Ja, det kan man ju säga. Jag vet inte. Ja, vad ska man säga? Jag har inte mycket att klaga på när det gäller optiken i alla fall. Det har jag inte. Den blir ännu bättre sen ju när det kommer till din... Och var det en triangulär vapenaffär, vad jag med snack om att kyckleriet exponeras. Det kommer vi. Ja, faktiskt. Det är rätt så dramatiskt på hela taget. Bra. Ja. Och som sagt, om Donald Trump överger Ukraina så ska man nog inte räkna med att Europa kommer fylla i efter då alltså. Nej, hur ska de kunna göra det? De har ju gett bort allt de har. Och det skriver Washington Post nu. Mm. Washington Post ägs av Elon Musk. Nej, jo. Va? Nej, inte Elon Musk utan vad heter han? Jeff Bezos menar förlåt. Bezos. Ja. Konstigt. Ja, han har väl det där Amazon... webbservice, vad heter det, AWS va? Tillsammans med någon företag som är liksom... Huawei, ja. Nej. Det var ju inte det. Nej. Men det var ju inte det. Nej, det var det andra. Jag kommer aldrig ihåg dem hit. Undrar om han har stackel på sig samtidigt när de fick stackel på sig senast. Har du? Ja. Undra. Ja, det kan man faktiskt. Ja. Ja, det kan man verkligen fråga sig. Det. Och allt har gått enligt det värsta scenariot, säger Vladimir Putin. Och tycker det här med korruptionen i bananrepublikstil med Joe Biden då, i fallet Biden då. Och det är bara att titta på här när det kollapsar mitt framför ögonen alltså. Mm. Enjoy the show liksom. Ja. Det gör Vladimir. Ja. Och CIA har varit och fifflat med covid-grejerna också för säkerhets skull. Ja. Jävla oväntat. Jävligt oväntat. Det är nej. Som Och i Svenska Dagbladet säger analytikerna Ryssland allt mer likt Nordkorea. Och det här är lite konstigt alltså, för det blir lite konstigt på slutet här helt enkelt. För hur... Det är en sån där artikel som man fördel läser baklänges. Ja, visst. Men därför måste vi ta den framlänges alltså. Och så flaggar vi för att det är så. För hur det verkligen är ställt i den svenska folksjälen blir med all sannolikhet en obehaglig överraskning. Inte minst för svenskar. Det var väl det jag tog upp förut om jag tyckte det är fan med om det är så illa ställt som det kan vara alltså. Mötet mellan Putin och Kim skapar världsrubriker. Hur mycket har länderna gemensamt? Kan Ryssland bli ett slags skugg Nordkorea? Analytiker som SvD talat med säger att ländernas likheter ökar. Särskilt en sak kan man vänta sig av mötet. Nordkoreas diktator är på plats på ryska rymdbasen Vostochny
för att träffa Rysslands president Vladimir Putin. Det bedöms finnas möjligheter för Nordkorea att exportera artillerigranater och ammunition till Ryssland. Utbyte väntas Nordkorea få rysk kärnvapenteknologi och förnödenheter till ett land med en uthungrad befolkning. Det är väl liksom, ja, rätt standard och sådär. Svenskarna alltså. Mötet mellan Putin och Kim anses kunna få långtgående följder både för Nordkorea men också för det ryska samhället och den globala världsordningen. Hur mycket gemensamt har länderna? Och håller Ryssland på att bli ett skugglikt parallellt Nordkorea? Länderna är visserligen olika på många sätt. Ryssland har 142 miljoner invånare, Nordkorea har 26. Men länderna har allt mer gemensamt, konstaterar tre analytiker som SVT har talat med. Båda har auktoritära ledare som styr med järnhand alltså. Förtrycket av oppositionella och kontroll av medborgarna är kompakt. Båda drivs av vurmande för propaganda. Det stoppar i allt högre grad medborgarna från att resa utomlands. Båda ledarna är fixerade vid kärnvapen. En viss tendens mot ett nordkoreanskt scenario kan börja skönjas i Ryssland, men det menar säkerhetsanalytikern och tidigare nedrustningsdiplomaten Simon Kleobury. Han är chef för vapenkontroll och nedrustning med den ansedda tankesmedjan GCSP i Genève. Det där med att man måste skriva att en ansedda, ja, det är väl lite som det är kanske, ja. Inget bra tecken om man säger som så. Ja. Kanske ser vi idag en liten glimt av ett framtida Ryssland som på vissa sätt liknar Nordkorea, särskilt om kriget slutar dåligt. Ryssland blir allt mer isolerat och trångsynt, vänder sig till några få länder som anses vänskapliga och gömmer sig bakom kärnvapen, säger han. Ett annat inslag som får länderna att likna varandra allt mer i mentaliteten, menar han. Båda har inställningen att världen är emot dem och ute efter att störta deras styren, vilket gör dem mer auktoritära. Jag tror båda två vet i alla fall vad den djupa staten är, det är jag helt säker på. Samtidigt finns stora skillnader som gör att Ryssland troligen aldrig kommer att bli helt som Nordkorea. Förutom storleken har Ryssland mycket resurser och en stor ekonomi med handel med omvärlden. Men de nordkoreanska tendenserna finns där. Kjell Engelbrekt, Rysslandskännare och professor i statskunskap vid Försvarshögskolan, som ser också närmare mellan Ryssland och Nordkorea som ett tecken på vissa likheter som ökar mellan länderna. Han borde väl tänka på det här med planekonomi, för, tycker jag. Alltså. Ja, visst kan man göra en sån analogi. Ryssland blir allt mer auktoritärt och har nu en repression som inte har sett sedan Stalintiden. Resebegränsningar är en ny likhet, säger han. Något ryskt skuggnordkorea ser Kjell Engelbrekt inte. Ryssland har exempelvis en välutbildad och berest befolkning. Det har inte samma förutsättningar för en personkult som Nordkorea, säger han. Ryssland har också erfarenhet av dissidenter och hade ett decennium av relativt fri press. Det finns inte heller någon beundran för Nordkorea i Ryssland enligt honom. Och han tar opinionsundersökningar under senare år till exempel eller som exempel. Där har frågan ställts om ryssar vill se ett närmare samarbete med Nordkorea. Det har andelen, jag säger det, legat under 10%. Nordkorea ses av många ryssar som en paria-stat, tillägger Kjell Engelbrekt. Mötet mellan Putin och Kim är därför en sorts tvångsäktenskap som speglar Rysslands isolering och desperation. Det är nog inte så att man inte vill ha, de som motverkar den djupa staten inte vill ha Nordkorea utanför som möjlig, ja, momentskapare för en större konflikt. Det skulle man kunna tro annars, men kanske det är så då. Nordkoreakännaren Niklas Svanström tror dock att mötet mellan de två ledarna i början på djupare samarbete. Det här är ingen engångshändelse. Troligen väntar nu mer samarbete och en ökad samsyn mellan Ryssland och Nordkorea. Han bedömer det som troligt att länderna gör militärövningar och forskningsprojekt tillsammans framöver. Båda parter får nu en temporär respit, säger han. Förtrycket, samhällskontrollen och indoktrineringen får Ryssland och allt mer likna Nordkorea, enligt Svanström. Men han pekar på en viktig skillnad mellan länderna, förutom att Ryssland är mer diversifierat och världens till ytan största land med en öppen ekonomi. Det är ju små saker i och för sig bara, men ändå. Mytbildningen
är alltså den. Nordkorea vill inte vara en del av det internationella samhället. Medan Ryssland ser sig som räddaren av Europa och en ledarnation i världen. Det är en väldig psykologisk skillnad, säger han. Samtliga tre analytiker är dock ens om en sak. Mötet mellan Krim och Putin kommer att leda till att Nordkorea får stöd till landets kärnvapenprogram, enligt trion. Särskilt bekymmersamt är det eftersom landet överväger ett sjunde kärnvapentest. Det är också anmärkningsvärt att Ryssland genom att köpa vapen från Nordkorea bryter mot FN-sanktionerna som de själva röstat igenom i säkerhetsrådet, framhåller de. Och då kanske vi ska stanna upp lite där och tänka till alltså. För sannolikt är det väl så att Rysslands behov av nordkoreanska vapen till sina system alltså. Det verkar jättekonstigt alltså. Mm. Men då känns det lite grann, vad är det man fiskar efter då? Ska man, får man se en protest här eller? Då kanske är det någon annan som har gjort samma sak. Jag vet inte. Det kommer ju en intressant mening efter det. Ja. Som det själva har röstat igenom i säkerhetsrådet, framhåller de. Det är häpnadsväckande att Ryssland vid köp av nordkoreanska vapen bryter mot sanktioner som de har själv röstat för. Jaha. Ytterligare ett exempel på att Ryssland struntar i internationella regler, säger Simon Kleberg vid GCSP. Det är också tecken på att en världsordning som styrs av internationella regler nu eroderar snabbt, enligt honom. Man ska nog lägga till det lite. Det beror på lite vilka regler det rör sig om, ska jag vilja påstå. Faktiskt. Jag tror att man kan ur några perspektiv i alla fall försöka få det till att de här reglerna är främst skapade för att gynna vissa givna enskilda parter alltså. Många av dem verkar vara skåpare och Cromwell och Sullivan. Ja, Sullivan Cromwell, ja. Ryssarna är pragmatiska. Just nu behöver de vapen. Så då går de till det land som kan hjälpa dem trots att det bryter mot arkitekturen med globala regler. Vad blir nästa steg? Ja, vem vet alltså. Kanske den här globala arkitekturens regler inte är precis som jag sa här nu alltså. Den är kanske inte gjord riktigt för att gynna alla. Eller är den gjord för att gynna afrikanska länder? Kan det vara så? Specifikt afrikanska. Ja, det verkar vara så. Det var en framgångssaga liksom. På alla andras bekostnad så gynnas afrikanska. Ja. Så är. Nej, men det är väl egentligen den enda intressanta meningen, tycker jag, den här artikeln. Det är just den här. Det är också tecken på att en världsordning som styrs av internationella regler nu eroderas snabbt. Ja. Man kan uttolka det som att de som har styrt förut, de styr inte längre. De styr inte längre. Ja. Nej, men så kan man väl säga. Ja. De gör ju så här nu. Mm. Mm. Ja, de gör ju så här nu. Så uppenbarligen så är det en annan. Och underlivsporslinet åker till Alaska. Men det finns fan ingen planering. Nej. Och finns det en planering så är den punktvis på några få punkter på planeten. För det här är nämligen ingen, den djupa staten är ingen global företeelse, så det måste inte hanteras globalt koordinerat. Det måste, så är det. Hur är det? Ja, det räcker. Du tar dem lite här och lite där. Så tröttnar de liksom. Oj, vi gjorde fel, förlåt. Ja, precis alltså. Ja. Ja, i USA verkar de ha tröttnat på det här med hur länge man kan sitta i. Har vi haft några sådana politiker som har suttit länge? Ja, vi har haft två. Några till. Men sen, inte bara dem, alltså, jag säger inte emot det på något sätt, men alla jävla statstjänstemän, va? Ja, men det är väl nästan värre, va? Det är väl nästan värre. Ja, alltså, ja, det är ingen lycklig situation. Alltså, när regeringskansliet är alltså motsvarande en armébrigad alltså. Mm. Det är fan ingen liten struktur det inte. Nej, det är det inte, och det har formats under lång tid. Och vad sa jag i början om det här om skändliga brott och skit liksom? Ja. Ja.
Ja, vi får se. Man får väl nästan, ja, det är precis, man får nästan ställa sig frågan alltså. Undra vilka premisser som har varit ledande för man ska hamna där alltså. I alla fall i själva kärnan av. Men det finns en kärna där med på sitt sätt som... Ja. Ja. Det är jag helt övertygad. Zelensky är ju en speciell figur, det måste vi ju hålla med om alltså i det här. Och, ja, men man kan säga så här att han har ju tidigare sagt att korruption ska jämföras med landsförräderi under krigstid. Det har han sagt, vad lustigt. Och jag, för det där med korruption i Ukraina. Men då kan väl vi säga så här, ja då är vi i alla fall säkra på vad vi har Zelensky. Ja, men skit. Så va? Faktiskt. Ja. Kan man faktiskt säga. Men det här med alltså, ja, långdistans med siler och det där, det där vet jag inte riktigt vad. Det där verkar jättekonstigt alltså. Ja. Ja. Det är en del av krigstrummemullrandet. Ja, fan, precis. Ska de ens få dit dem innan november 24? Ja, jag vet inte faktiskt det här alltså. Ja. Krigsmullrandet. Ja. Sådär. Så, faktiskt. Så ser det på någon annan. Ja. Och den nuvarande spänningen mellan Armenien och Azerbaijan är ett försök från USA att öppna ytterligare en antirysk front. Förutom Ukraina då, skriver Kum Hurjet. Ja. Jo, men det där är ju känner jag menar redan sa, de var ju ointresserade av konflikter på sin randstater som Carl Bildt säger. Ja, rand, ja. Randstater. Ja, Rand Corporation också, ja. Ja, jag kommer ihåg någon gång när vi landade runt EU där så, om vi gick med i EU så löpte vi ju risk att bli en randstat. Mm. Ja, ja. Bistånd ska inte längre gå till länder som inte tar ansvar för sina medborgare, säger Bush. Ja. Nej, Bush heter han. Nu kommer man tänka på en sak. Vadå? Ja, du vet, nu sa jag så här rans och så här, hoppas ingen kände sig honad eller något här. Vadå då? Nej, men folk känner sig honade ibland när jag säger saker. Ja, det såg jag. Jag har sett uttalanden om det alltså. Mm. Så, om någon kände sig honad av att jag liksom... drev lite med randstater så jag ber så hemskt mycket om ursäkt, det var inte min åsikt. Nej. Ta det inte personligt. Nej. Ja. Macaronen meddelat sin vägran att dra tillbaka franska trupper från Niger alltså, därmed slet han upp det preliminära avtalet med nya myndigheterna i Niger om det gradvis att tillbakadraga, men flyttar de i alla fall då. Och de har liksom inget val alltså. Nej, de har inte makaronisk styrning på sin egen militär. Alltså det är ju liksom konsekvensen av det här. Ja, hur fan fungerar det liksom? Vem är det som bestämmer egentligen? Det är ju inte makaronen i alla fall. Nej, det är faktiskt inte. Det är inte nu, de lättar i alla fall nu alltså. Ja. Men de kanske inte får det. Det är lite som börstor här som de var inne på som avbröt. Hon säger ju så här, det handlar ju alltså om att hon har ju hotat om att strypa turkisk bistånd då. Och sen så här, uttalandet var ett generellt resonemang om att länder som får bistånd också bör kunna förväntas av samarbete i rättsliga frågor. Så bistånd är alltså affärer. Aha. Det är bistånd, om du hjälper någon och förväntar dig någonting i återhjälp. Men då, alltså det är inte, visst det kan jag, men det, du gör business i den läget. Ja. Det där är jävligt svenskt och det är liksom ord och, ja. Mm. Bistånd, det låter ju, ja, men det låter ju trevligare att vi lämnar bistånd till de här stackars länderna. Att vi säger till dem att helt ni får villkor, det här, om vi får det. Ja. Horjävel, kan man säga också. Sida kan man säga också. Ja, kan man också säga. Faktiskt. Ja, det här jävla landet alltså. Ja, det är lite sådär alltså. Mm. Ja, det blir bra. Det slut. McCarthy har vi redan diskat av tycker jag alltså. Ja. Ja. Faktiskt. Mm. Men sen har vi en liten...
Lars Bern ute på Sveb-TV tydligen. Men det är ju Ino SM då. Det är någon, kanal eller så. Ja, de citerar. och Lars Bern här, han hävdar att det ska gå till kärnvapenkrig. Ja, jag fattar inte att han inte liksom... Ja, men grejen är så här. Varför han... Nu ska vi se. Jag hittar den här. För, alltså rent språkigt, logiskt så har han ju helt rätt i det han säger. Nu ska vi se. Han skriver så här. Enligt hans mening, Lars Bern, så vet inte västerländska politiker vad de gör. Det är ju som det är. Men så här, för Ryssland är den här frågan, är den här konflikten en fråga om överlevnad. Så, det är sant. Som en sista, visst, och det är ju sant. Mm. Så som sista utväg så kommer de svara med dessa vapen, kärnvapen, säger Bern. Mm, det stämmer. Men nyligen så sa Socialdemokraternas ledare Magdalena Andersson, vi kan inte tillåta Ryssland att gå segrande ur detta. Och då blir ju alltså slutsatsen, den är fullt logiskt givet de här två uttalarna. Magdalena Anderssons ord leder automatiskt till totalt kärnvapenkrig. Men hon inser det knappt själv. Ska säga. Alltså, det vet han ingenting om. Men slutsatsen, ja visst. Den retoriken där leder dit den gör. Och vi har ju sagt att folk ska upp på tårna. Vi kommer få ett scare event. Vad sa Donald Trump? Vi ska rösta upp. Det blir inget atomvapenkrig, men det blir en väg dit. Mm. Ja, jag vet inte. Ja, som sagt, fan, den retoriken som förs på den politiska scenen när man läser så han har ju rätt. Han kallar ju mig för antisemit en gång i tiden, så han får stå i det hörn han står. Liksom. Han står alltså. De här militära resonemangen han håller sig med, det är ju liksom bara... Ja. Det är men visst, alltså, han får väl tro då att Magdalena Andersson har ett avgörande inflytande. Ja, man tror det, det vet jag inget om. Min poäng är nog mer liksom att Lars Bern gör nog det han ska göra, vare sig han förstod det eller inte själv. Ja, men det kan jag hålla med om. Dit kan jag ju sträcka mig nu. Alltså, det är det. Men som sagt, alltså, det... Ja, nej, men han tillhör den ska, det finns ingen direkt djupstat och hej och tror han verkligen på det så blir ju analyserna därefter. Nej, men man liksom man analyserar två faktorer av tre och varav den tredje numera är ledande. Men det blir ju sådär liksom. Vi är småskift till slut. Ja. Faktiskt alltså. Lite halv sådär. Men visst alltså. Men jag skrev väl det i någon chatt där som du är med också att Sweb-TV får nog, alltså det är nog lite uppsamlingshit för dem som så att säga har en lite begränsad kunskapsmassa om det internationella geopolitiska spelet så att säga. Det får bli lite... Ja, alltså det måste spelas på alla nivåer. Ja, alla ska samlas in och ställas med näsan i rätt håll. Ja, precis. Alltså. Och sen får de avgöra halva vad fan det är de ser och hur. Ja. Det kan inte ens vara på något annat sätt. Ja, jag ser att du tar upp det där med kärnvapen upprustningen alltså tills dess att så är det ju. För det är ju möjligt att Lars Bern missar Trumps ord. Han kanske missar allt vad Trump säger. Så kan jag också. Nu har de i alla fall kommit på att 55 plus ska träna för att hålla igång hjärnan. Och då har de kommit på liksom att det här med yoga är bra, va? Och då kom jag på att vi måste kalla det för djupyoga istället då, va? Det vill säga att man gör samma rörelse men man flyttar så att säga belastningen på, alltså inte bara uppifrån vanlig gravitationsvis, alltså man kan ju göra samma rörelse fast man ligger på rygg, fast man ligger på mage, fast man står upp och så kan man ha små hantlar i händerna, då får man helt olika belastningsutfall och då kan man ju så att säga lära sig att kontrollera musklerna lättare så att säga, eller axeln då kan vi säga. Ja, och det där är lite bra, men då
här får man nog säga att eftersom både Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Mm, jag såg det, två stycken. Ja. Ja. Ja, alltså det är även neuromuskulär intelligens. Ja, visst. Ja, men det är inte ens... Om din kropp fungerar bättre så fungerar nog din hjärna bättre. Det kan ju vara så, alltså. Det hur skulle det inte kunna vara så? Mm. Samtidigt så har vi då Stephen Hawking. Det har vi inte längre, han är ju död. Men man kan säga att hans kropp fungerar ungefär, men hjärnan sägs ju ha fungerat otroligt bra med hjälp av en datorröst. Jag vet inte. Ja, jag vet fan hur. Vad det där var för någonting, alltså. Det känns som att det var nog lite mer än vad det såg ut för, helt enkelt. Det ska man inte utsluta. Det kändes jävligt märkligt, alltså. Mm. Jaha, och ja, Jill och Joe, liksom. En chock för det som bara följt ena sidan Malin Ekman i Svenska Dagbladet. Med andra ord, det som bara följt svensk media, eller vad är det hon menar? Ja, visst, vet du. Så kom beskedet. Representanthuset inleder en riksrättsutredning mot president Biden. Talman Kevin McCarthy levererade på tisdag förmiddagen i amerikansk östtid och kallade det ett logiskt nästa steg utifrån vad tidigare utredningen kom fram till. Det handlar, konstaterade talmannen, om maktmissbruk, hindrande av rättvisa och korruption. För den som följt medierapporteringen på ena eller andra sidan kom beskedet möjligen som en chock. Det gängse narrativet i många amerikanska och även svenska medier har varit att Hunter Bidens affärer i utlandet inte har med hans far att göra. Att han möjligen kapitaliserat på sitt efternamn men gjort så utan sin fars kännedom. Att sonens biologiska band gett skandalen större proportioner än den förtjänar. Trots att under lång tid presenteras uppgifter som strider mot denna välvilliga tolkning har narrativet bestått. På det stora hela har Hunter Biden-skandalen snarare beskrivit mer som en personlig tragedi än en nationell angelägenhet. Bilder på en lättklädd och drogpåverkad Hunter Biden har cyniskt exploaterats på tabloiden New York Post första sidor, men tidningarnas artiklar har i regel och innehållit substans. Besvärande uppgifter som bekräftas av kongressrepublikaners utredningar. Pappa Biden har med tiden framstått allt mer inblandad. Det har under utfrågningarna framgått att han bland annat har medverkat på upp till 20 möten mellan sonen och hans affärskompanjoner på högtalartelefon. Även om det, för varje skolbolag, eller? Typ. Även om det stämmer att Joe Biden inte diskuterat affärer på dessa möten, torde hans funktion vara uppenbar. Mot bakgrund av dessa vittnesmål som kommer från Hunter Bidens affärskollega Devon Archer blir det också lätt att ifrågasätta huruvida presidenten varit helt ärlig när han sagt att han inte haft något med sonens förehavanden att göra. Kevin McCarthy hävdar utan omsvep att president Biden ljög för det amerikanska folket om sin vetskap om hans familjs affärer i utlandet. När McCarthys besked om riksrättsutredningen kom på tisdagen beskrevs det som en konsekvens av hårt tryck från partiets högerfalang i en tid där talmannen riskerar att petas. Den sorts press spelar säkert in, men det betyder inte att kongressen saknar kött på benen. I ett tal som publicerades på plattformen X tidigare Twitter gick McCarthy in i detalj. Vi vet att bankdokument visar att nästan 20 miljoner dollar i betalningar leder till Biden-familjens medlemmar och att affärspartners genom olika skalbolag. Att finansdepartementet har mer än 150 transaktioner som involverar Biden-familjen. Att amerikanska banker har flaggat våra affärspartner för misstänkta aktiviteter. Att en FBI-informatör hävdar att det finns ett mutfall. Att Biden använt sitt officiella ämbete för att koordinera med Hunter Bidens affärspartners. Som om anklagelserna inte vore besvärliga nog hävdar McCarthy dessutom att familjen har fått specialbehandling av Biden-administrationen. Det senare gäller justitiedepartementets så kallade
sweetheart deal med Hunter Biden i somras. Vilka konsekvenser en riksrekrytering får för Bidens politiskt är svårt att säga. I en polariserad amerikansk verklighet tenderar väljarna att hålla fast vid sina ledare oavsett vad de anklagas för. Trump har lärt oss att stödet snarare kan befästas. Det är inte säkert att Bidens anhängare är lika lojala. Men riksrättsutredningen kommer att pröva saken. Jag vet inte om det går till riksrätt. Ja. Däremot kommer de samla in all bevisning som går att samla in helt säkert. Helt säkert faktiskt. Helt säkert. Och alla inblandade övriga politiker kommer att komma med på det också. Ja. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Måste jag säga. Oh, jag är så jävla glad att jag inte är prostituerad i det här landet. Jag har varit under lång tid. Alltså. Nu är det inte så jävla roligt. Och det är bara. Men när de måste börja ta upp det här själva på det här sättet. Mm. Då måste man förstå nu alltså. Nu är det inte de som håller i taktpinnen alltså. Nej. Det är det inte. Det är det skaver och skriva. Ja. Fitta. Big time alltså. Tråkig historia. Ja. Faktiskt. Ja. Allt som händer med Trump är politisk förföljelse av en politisk rival, säger Putin alltså. Mm. Och ja, man behöver inte vara en Trump-allierad eller ens gilla honom särskilt mycket för att inse omfattningen av den orättvisa som utövas mot honom. Nej, till och med svenska borde du kunna se. Nej. Nej, då är vi där igen, ja. Mm. Men danska, norrmän och finnar då? Jag vet inte. Vi får rikta oss dit. Nej, ja, det finns. Ja, det ger sig. Ja. Det ger sig. Ja. Och Donald Trump kräver då att man ska från republikanernas håll. Som Biden på 25. Ja. Mm. Och Anna Kammerlind som är ansedd i bolaget, till att säga med Systembolaget i alla fall, hittade en flaska med vin. Bit i kudden, skattebetalare. Kan det där verkligen stämma? Tänk om drev med mig. Ja, det tvivlar jag på faktiskt. Mm. Men jag vill säga, finns det en sån så ska jag fan ha en. Ja, jag är hugad pretendent alltså. Ja, samma. Vi kan, jag kan lova det. Om jag och Conny får varsin flaska ska vi göra en inspelning vid köksfläkten. Men och drick varsin flaska där alltså, helt säkert. Absolut. Ja. Jag tar fan den smällen. Det gör ja, det är fan alltså. Ja, jävla dumt alltså. Faktiskt. Men shit, det tokigt det blir allting här. Ja. Ja. Eller ja, det är en fråga om perspektiv, men ja, nu blir det tokigt många. Nu blir det jävligt tokigt många här. Mm. Ja. Det är otroligt många militärövningar med amerikansk militär i Sverige. I vanlig ordning. Ja, det är lite i vanlig ordning nu. Sen några år tillbaks. Ja, men lite så. Ja, eller? Ja. Ja. Och det är roliga militärrummen också, för jag har inte läst om dem i media så jag har inte märkt ord då. Nej. Ja, det är mycket bra alltså. Speciellt. Ja. Kan man säga. Väldigt speciellt skulle jag säga. Ja, men i en kris så har vi ju faktiskt tre trumfkort från väster som kan hjälpa oss att sätta ett lås på Stockholm. Ser du? Ja, du tänker på den amerikanska marinkåren. Jajamän. Ja. Men de låser Stockholm om leder ryssen kommer vi. Ja, alltså shit alltså, jag blev galen på det där alltså. Och jag föreslår då att man tar Wikipedia och så slår man upp då taktiska begrepp då sådär. Och då finns det en massa sådana här liksom stridsuppgifter. Finns militära termer. Alltså det finns riktiga termer, man säger liksom inte. Men de har liksom specifik innebär. Ja, alltså exakt vad det innebär. Så när man läser om det här i tidningarna, då är det liksom det är ett jävla svammel bara liksom. Mm.
Och vad ska då, det kan man säga. Det är för att det helst ska inte folk göra fel saker i förhållande till vad man säger till dem att göra. Sådär, då kommer man förlora. Det är bara så liksom. Då kanske alla dör och sådär. I alla fall orsaka skada på ett ställe där man inte vill orsaka skada. Det blir liksom bara dåligt. Och det där är lite praktiskt att känna till de där begreppen alltså. Mm. Alltså handlingsfrihet, nedkämpning, fördröjning, bekämpning, alltså vad det nu är för någonting. Och när de här artiklarna kommer då blir det liksom helt konstigt. Ja, man kan ju säga att sådana artiklar går bara hem. Ja, precis. Ja, de går bara hem när folk inte begriper vad det står. Inte. Ja. Och de få som begriper, vad fan, de är så få så det hörs inte när ni skriker. Nej, men ungefär liksom. Ja, det där är ju liksom lite som det är. Men ändå, det är... Ja, och Sveriges Radio måste spara pengar. Det kan man tänka sig. Ja, vad fan, vad var det? En kvarts miljard? Ja. Bona, jag fan räknar inte på... Jag hörde det i radio, jag hörde på radio den här dagen. Jag var ute och köpte, jag var åkte och köpte sopat med svart i måndag. En tisdag, så var det samma. Ja, men 20 miljoner i månaden är ett par års tid. Ja. Så, ja. Ja, för mig det var 250 miljoner som var på radion under två års tid. Eller? Ja, alltså det... Jag räknar snabbt, vad fanns jag spara in? Det var nästan en miljon om dagen, men det några... På något sätt kommer det nog att verkas. Det tror jag också faktiskt. Ja. Och jag är inte helt säker på att Sveriges Radio och SVT och public service överlag, att det är mer pengar de faktiskt behöver. Det är nog inte det problemet. Nej, det är nog mindre av annat liksom. Mm-hmm. Skulle jag tro. Men så... Mm. Och det finns ju liksom en romantik ibland många svenskar om att det här är så bra och det är... Men tänk om det är ungefär som i befolkningen i övrigt, att det är nog så in i helvete jävla mycket sämre. Och anledningen till att de sitter där de är inte smickrande alltså. Mm. Det kan ju vara så. Jag kommer inte ihåg vad hon sa, hon danskan där. Mm. Eller jag kommer ihåg vad hon sa, men jag kommer inte ihåg vad hon heter. Sverige är ett sinnessjukt land. Ja. Och liksom, ja, jag tyvärr började hålla med. Jag önskar att det inte var så, men det är fan min uppfattning också. Ja. Det är helt makalöst det här landet. Mm. Och bara ta en sån sak som, ja, jag har varit inne på det förr, men ja, när vi växte, då fanns det 3 radiokanaler och 2 tv-kanaler. Och allihop talade om att Nordkorea var en diktatur. Mm. Mm. Ja. Ja, vi måste åka till Nordkorea efter det här alltså, någon gång och titta. Jag hade gärna åkt till, jag hade gärna tagit en sväng till Nordkorea faktiskt. Det måste vi bara göra alltså. Mm. Jaha, Donald Trump höll jag på att säga, men Donald Trump uttrycker i alla fall synpunkter på Joe Bidens den här gisslanhanteringen alltså. Jag tror fan det. Ja, det där verkar inte, alltså. Det är som gjort för det. Robert O'Brien verkar inte ha varit inblandad i det. Nej, han verkar inte ha fått jobba kvar när Trump fick smitta. Och ja, jag vet inte. Hur mycket fick Joe Biden för den här affären tror du? Om man nu har varit i Alaska redan så, ja, är det inte så kanske att det liksom blir, det kommer vara en slant i jord där? Ja. Ja. Men med att om det är 60 miljarder spänn och ja, 10% där, som det är standard, ja, standardtaxa för honom. Ja. Ja. Ja, vi får se. Det kan nog hända att vi kommer få reda på det. Mm. Okända läkare skriver ut läkemedel. Tror du det är såna här elektroniska läkare? Digitala identiteter? Oj, vet du. Nej, grejer. Jag vet ju inte, men det är så... Det var inte så lite heller. Nej, det var det. Men inte skulle du, då måste det ju vara staten som ligger bakom det där. Skulle de vara inblandade i den här illegala läkemedelsförsäljningen då?
Det kan ju inte göras utan statlig inblandning. Så, så mycket kan nej, men så är det. Så därför existerar den inte. Ja, så har de hittat en skeppskanon från Marstrand som är daterad sedan 1300-talet. Och fanns det inga kanoner till sjöss? Nej, det fanns inte. De dök upp ett par hundra år senare. Å andra sidan, det är någon Mikael Ryr här som skriver att de är jävla puckon på Göteborgs universitet. Det är så att K14-metoden inte är tillämplig för saker som legat i vatten och även till viss del i myrar eller is då miljön förändrar halveringstiden som är statistisk. För det radioaktiva kolet och så, ja, så lite alltså, olika parametrar. Och det, så kan det vara, det vet inte jag någonting om. Nej, inte jag heller. Men vi, oavsett så kan vi konstatera att den är nog fan hyfsat jävla gammal och men om det nog inte är detta, ja, det är ju inte svårt att säga det. Ja, nej, det vet inte jag heller. Faktiskt. Man kan säga, innanför 1300-talet, då är det ju anmärkningsvärt. Ja, det är det definitivt. Ja. Men är det som han säger där med påtjupat? Ja, som sagt, det vet inte jag. Och Ukraina ska få 100 nya Leopardvagnar. Leopard 1. Ja. Den här, ja, men när fan byggdes den? Det måste vara på... Det är väl, ja, men jag tänkte ju säga det. Fan, hade de jul då ens? Man har inte kommit på elden ännu. Nej, men det är ju fantastiskt. Jag menar, det är, ja, exponera hyckleriet i all sin... Nu är det Schweiz som åker dit. Ja. Liksom, det är ju så... Ja. Bla, bla, bla. Ja, det är så. Man får läsa hyra för hyra. Ja. Och neutraliteten förblir intakt för Schweiz, eller? Mm. Det är den bästa kompromissen. Juridiskt sett bryter Schweiz inte på några lagar och ur politiskt perspektiv upprör man inte sina europeiska partner genom att låta stridsvagnar stå och använda. Alltså. Och bla bla. Ja, det står saker om Schweiz nationella identitet och sånt där också. Det alltså hyckleriet är så något så vansinnigt uppenbart. Ja. Men går det inte att fixa dit stridsvagnar vill ha dem? Men gör vi så här, bara trixar och fixar lite med orden och sånt där. Och, nej, de är fortfarande neutrala, fast nu innebär det neutraliteten något annat. Mm. Ja. Och vad är det? Ja, makalöst. Ja. Här är några nyckelspelare i den svåra tid som nu väntar faktiskt. Statsminister Kristersson och klart. Och han har övergripande ansvar på sig med riksbankschefen Thedéen då. Ja, han har en central roll för att stärka kronan. Finansminister Elisabeth Svantesson ansvarar för att Sverige inte faller in i en djup kris. Alltså. Ja. Företagsledaren Jakob Wallenberg. Ja, sådär och så vidare. Och Harald Mix också. Jaha. Ja, det är North, Northvolt och Greensteel och det där. Och så Gunnar Strömmer, utrikesminister Tobias Billström, ja, och rikspolischefen Thornberg och Säpochefen Carlotto, politiska polisen alltså. Ja. Du, jag vet inte vad det där är för lista egentligen. Men, det är nio stycken är de. Ja. Faktiskt. Jag vet inte vem som spelar var och vilken fiol alltså, riktigt. Jag skriver, det är så vanligt med artikeln. Det var en mening som är en intressant hela artikeln, men det står så här i slutet. Sverige befinner sig samtidigt i ett utsatt geopolitiskt läge där landet framstår som mer och mer isolerat. Mm. Och det är alltså ett genomgående tema hela den här veckan, så här långt i svensk media. Ja. Det ser inte bra ut. Det ser fattigt och ensamt ut för det här landet. Ja. Mm. Och det där är makthavarna som vi ska ställa vårt hopp till. Jo, sälj den då. Det går inte ens till svenska längre. Men vi får se. Befolkningen köper inte det regeringen säljer längre. Eller politikerna säljer. Det går inte. Det börjar bli svårt. Ja, så är det faktiskt. Ja. Mm.
Man får ju bara dricka 4 öl nu. Ja. En gång i månaden. Dricker du med så ska du erbjudas möjlighet till alkoholvård. Ja. Frasse hög direkt i alla fall. Ja. Ja, ja. Ja, jag tänkte att du måste väl fan pensionärerna gå man ur huset. Ja. Jag kommer ihåg när jag var på Folkhälsan. Jag la gymnastik och där började på 90-talet. Mm. Ja, då fick man gå till Bygghälsan. Och naturligtvis så kom de in på alkoholkonsumtionen. Jaha. Och ja, och min polare redan varit inne och han hade sagt och han sa och liksom ja, det ringer fortfarande öronen efter en skrik där inne. Ja. Så jag tänkte när jag gick in och fick den frågan och tänkte jag får lov skarva lite, dra ned lite grann så här, men det blir en backöl i månaden kanske. Ja. Och det var mellanöl sa jag dessutom. Mm, mm. Och då visade sig att hon hade ju inte mellanöl på sin lilla lista och tabell som hon räknade och hon stod i sig. Och till slut så hade hon räknat klart och tittat på mig med medlidsam blick och så sa hon att på min 5-gradiga skala så hamnar du på en 4. Och jag bara tänkte, men själv en stackars människa, du skulle ju bara veta. Och jag vet inte. Ja. Ah, det där var udda redan då. Jag hade problem med det där med redan faktiskt när jag mönstrade hos militären. Ja, ja. Ja, jag fick någon strån för att de skulle kolla om mina krökbarn. Ja, ja. Om Donald Trump verkligen känner till det kommande 9-11-förloppet redan 99 då? Ja, då gjorde han ju det. Mm. Ja, man den här det. Planeringen kan vara väldigt lång tror jag. Ni har varit inne på det va? Ja, senaste faktiskt. Måndags, tror jag. Ja, vi är inne på det nästan varje gång av någon anledning. Ja, ett återkommande tema. Ja, faktiskt. Och varför är det så? Jo, för min del i alla fall. Ju mer jag förstår, ju längre den här planeringen har fortgått, desto lugnare blir jag för att det här ger sig nog bra. Mm. Desto mer lite jag på planen. Ja, planen. Lite som sagt på att det finns en plan. Ja, precis. Mm, inte på ja. Den, Lisa, för jag vet inte hur den ligger. Nej, och undrar varför de inte kan berätta det. Jävla svår fråga. Mm, faktiskt. Ja. Ja. Som sagt. Men, det är som det är. I hög grad. I hög grad. Ja, Conny, vad säger du? Har vi... Känner du att... Jag säger att nu går vi ut och tar ett par blås, tycker jag. Ja, nu har vi kört i snart 2 timmar i alla fall. Okay. Sådär, så att... Ja. Det är fantastiskt det här, eller? Ja, ja. Jo, och då ska gudarna veta att vi scrollar en hel del, alltså. Ja, ja. Oh, ja. Faktiskt. Det är mycket som inte riktigt finns med oss. Okay. Mm. Faktiskt. Nej, fantastiskt. Men det är också mycket samma som går om och så. Ja, ja, det är det ju sådär. Så att det... Och det är ju lite av finessen nu, alltså det ska ju nötas. Mm. Det är ju så, alltså. Mm. Så är det allt. Ja. Och som sagt, det här med Brzezinski där, alltså det fanns svårt att veta det där med om han säger då i något sammanhang då att han har vetat om det, eller de säger det, Mika Brzezinski och Morning Joe. Jag vet inte vad man ska ta det där för egentligen, alltså. Nej, det är en sån där, man tittar på den, noterar och så lagrar man den bak och ser vad... Januari 2000 säger han det där, då har ni en bok när det är skrivet då. Ja, då lär du vara skrivet 99. Mm. Ja. Mm. Nej, det är som det. Ja, det kan man säga. Mer än någonsin är det som det är. Faktiskt. Ja, faktiskt. Det är lite udda när det går så här fort liksom. Ja. Man får sitta och göra analyser på 180 grader. Men behöver inte analysera egentligen. Liksom. Det är bara, nu är det ju bara för folk att titta. Men problemet är ju det där liksom att nu är det ju, gäller det att släppa lite på sina egna föreställningar. Och det gäller ju oss alla då. Men då gäller det ju samtidigt att vi resonerar i sak liksom.
med varandra. Mm. Det är ju inget svårt att liksom vika sig för ett bättre argument. Liksom. Det är ju bara löjligt. Det finns de som har svårt för det. Det gör ju det. Det är tråkigt för dem. Det är jävligt tråkigt för dem. Det är ingen bra egenskap. Ja. Det vet jag av egen erfarenhet. Det gör alla om man tänker efter. Så är det också. Hur som haver, kära vänner. Fantastiskt. Tack ska ni ha. Jättetrevligt är det, det här. Och det är otroligt skönt, måste jag säga, att det blir precis så här som det blir nu. Faktiskt. Jag tycker det ser jättetrevligt ut. Bättre än jag någonsin hoppades på för mindre än 10 år sedan. Alltså. Mm. Naja. Okay. Ja. Mycket, mycket mer ordnat. Och... Jajamän. Ja. Mm. Ja, det är kanon. Kalas. Mm. Så kära ni, vi önskar er en fantastisk skön piglördagskväll. Så återkommer vi senast på fredag. Vi siktar på det. Ja, okej. Okay. Hej. Ha det.